Serbiens president Aleksandar Vucic varnar nu för det man kallar en helvetesvinter. Efter att ha observerat militära övningar i östra Serbien drar han slutsatsen att kallare väder kommer att börja om 5-7 dagar. Sen kommer Europa att börja bränna sina gasreserver. I Belgrad lagrar man redan gas på grund av detta med hänvisning till att ledningen som levererar bränsle via Turkiet kan komma att saboteras. Fuzish fortsätter att tala om hur priset på gas stigit kraftigt och varnar för att det kommer att fortsätta göra det när gasen tar slut, som han menar på. President Joe Biden i USA uttalar sig nu om den raket eller missil som slog ner i Polen igår kväll. Nu säger han att det är osannolikt att den kommer ifrån Ryssland. Det var under förmiddagen som han intervjuades av reportrar under sin vistelse på ett toppmöte i Bali och kommenterade händelsen. Presidenten svarade nämligen då han blev tillfrågad att det finns information som bestrider att föremålet ska ha varit ryskt. Tid säger han att han inte vill slå fast något innan man utrett det helt. På det andra hållet av det politiska spektrumet i USA meddelar nu den före detta presidenten Donald Trump att han tänker ställa upp för omval. Detta i det kommande valet om två år. Det var under ett event i Florida som man meddelade beslutet och fortsättningsvis sa att Washington-etablissemanget, som man kallar det vill tysta honom själv och folket. Men det kommer de inte att låta dem göra. Tack för att ni har tittat. Vi ses imorgon.